Okej, så det blir ingen kamera nu för det ska förhoppningsvis inte bli en så väldigt snabb inspelning. Vänta, sådär. Jag hoppas allt fungerar. Jag spelar in det här därför att Sverigedemokraterna är ohederliga små troll som aldrig kan stå upp för någonting. De kan inte ge raka svar eller någonting. För att här hade jag lagt upp en frågeställning om innehållet i den här. Ni kan se det på livestreamen jag gjorde tidigare om påståenden om Ung Vänster. Jag bad dem ge exempel på de påståenden de har gjort. Att, ja, ni kan då kolla upp streamen. Så jag ägde dem och jag bad dem att svara. Så jag kollar på min livestream och ser hur jag hanterade det här och noterar sen att de raderade det och en massa andra kommentarer jag hade gjort. Ni kan läsa kommentarerna jag gjorde så behöver ni inte ha några idéer om vad kommentarerna bestod av. Det var det som skrev om kamelerna. Sossarna var med på. Alltså, Europa åtalade Tyskland. När den började till gången spöade skiten ur nazisterna. Ni kan se dokumentären om Ben Friends på SVT, om den fortfarande går att se. Men se. Why would I want to do that? Så jag skrev det här eftersom att hon tog bort mitt, skrev jag. Jag kan inte längre hitta mina kommentarer. Har SD tagit bort dem? Jo, det har de för att de är små. Jag ska inte jämföra dem med bebisar, för bebisar är väldigt söta och de kan bli väldigt kloka, insiktsfulla människor. SD har inte uppnått det. Alltså bebis är mer. Att ha en bebis som ledare vore bättre än att ha en SDR som ledare. För det finns mer empati och mer nyfikenhet och mer glädje hela vägen. Och nu har han skrivit det här och svarar Kenneth Peterson. Det tror jag inte. Du kan vara Hitler som rensar. Det här är inte ett bra skäl. Alltså, du har ju för fan. Ursäkta att jag svär, men du har ju hoppat av typ mellanstadiet om du säger det här. Det här är dumt, Kenneth. Så han har gått gymnasiet. Kanske vi ska skälla på hans lärare. Men det spelar ingen roll. Kenneth, jag rensade bort sina motståndare. Att SD verkar ha tagit bort mina kommentarer är inte jämförbart. Men Hitler skulle också ha gjort det. Han skulle ha rensat bort mig också. Det här skrev jag om Hitler och det var någon som gillade det. Orsaken till att jag spelar in det här är just för att jag vill att folk ska se vad som händer. Så om du ser den här videon, sprid den. Sprid den bland dina SD-vänner. Eller bland dina SD-barn, eller till din sura morbror. Ja, och så skriver han här då att Stefan Lundgren, mina försvinner ibland också. Kanske beror på att det är på gränsen till politiskt korrekta. Men det speglar historien.
Det går att skriva fler kommentarer. Några hinner läsa innan det försvinner. Alltså det som går att göra är att han har rätt. Det som går att göra är det jag gör. För annars är det ganska värdelöst. Du kan spela in det och spara och dokumentera. Så har du en anledning att komma och hälsa på hos dig. Nej, men, så då bryter de distanseringen. Nej, och det vill jag, för jag vill ha vänner. Nej, men, nej. De är nazister också som sprider covid. Det är som double trouble. De är dubbelt så dödliga. De är farliga för demokratin och farliga för hälsan. Så då har det här så han har rätt i allt han säger här. Jag kommer till det sen. Det han säger om att man kan fortsätta kommentera. Ja, man kan göra det, och du ska dokumentera det antingen via print screen och lägga in det på vet du det? Jaha, då fungerar inte den. Jag trycker där. Jag borde äta mat. Jag äter på några timmar. Alltså, Facebook må brinna i all evighet. Varför skulle jag vilja alla kommentarer vill jag ha? Speciellt de som är skrivna till mig. Ja, det är ju kul att med in
repliker utan så kan in vad gör jag för någonting nu? Jag måste äta. Men i alla fall, jag har ställt frågor och hänvisat till information som jag känner till. Men jag kan ju, det var inte meningen att det skulle bli så här långt, men det får bli det.
Men alla mina kompisar har min YouTube. He's weird. Ja, då har de raderat skiten igen. Se, nu har de raderat allting igen. Se, då ser ni noga på här då. Så jag säger det här. Jag kan inte längre hitta mina kommentarer. Har resten tagit bort dem? Nej, tror jag inte. Brukar vara Hitler som rensar, säger den här lille Kenneth-pojken. Och så säger jag då att det är inte jämförbart. Och så uttalar mig om Hitler här igen. Att det här är patetiskt. Och så, ja, så kommer den här coola killen in och säger det här. Och då jämför han den här killen Hitler och Stalin. Och då säger jag att det ska du inte göra. Och då... så kommer är det mellan mig och Lars och så mig i allmänhet. Så att nu har det här, om jag klickar på den här knappen för att uppladda sidan, då finns inte det här längre. Och därför ska jag ta allt det här nu och kopiera det. God damn it. Så här. Och sen fråga till Sverigedemokraterna då. Ni som röstar på Sverigedemokraterna. Är det här moget? Är det de här ni vill ha som representanter som styr över er? Så fort du går emot dem på en fråga, då jävlar. Så raderar de det du säger. Alltså, till då kanske de... vad tror du de här människorna gör om de får chans att styra över en armé, till exempel? Om de tycker att du är i vägen, då raderar de inte dina kommentarer. Men om vi så trycker här så ser vi att... aha. Ja. Då kommer den förmodligen bara. Eller är det bara så att man inte kan lägga in länkar? Det vore ju patetiskt. Det är med, men... nej. Det är våra...
det här, då, här är den coola killen här uppe. Är det mer kommentarer bortplockade? Jag vet inte om jag kommer glömma det. Men de tog bort den här källan nu. Som de tog inte bort min källa. Men så de tog bort källan. Så. Ja. Det är otroligt löjligt. Jag
inte ens ramp skulle vara okej med sådant beteende. Så där, det här är alltid kul. Det är alltid kul. Så där. Om ni som kom in här in efter hand vill ha bevis på era så gå på min jobb. Och så där ja. Nu orkar jag inte med det här jädra packet längre för jag är väldigt hungrig. Men får kolla på min tidigare på streamen så ser ni om den här. Jag orkar inte gå igenom det för att jag är återigen väldigt hungrig. Och jädra, det tog 28 minuter. Ja, då avslutar vi här. Så alla som tycker att vi borde bevara demokratin, prenumerera på min YouTube-kanal och jag har ingen aning om vad jag ska göra nu. Typ, gå och köpa mat. Hej då. Eller ja, jag har ingen kamera igång. Ni kan inte se när jag vinkar. Men ni kan vinka till kameran. Eller till skärmen. Och rösta inte på folk som beter sig så här oavsett vilket politiskt parti de är med i. Det är, vi behöver inte de här människorna att ta ansvar för någonting alls. Det är... Alla förtjänar bättre än det här packet. Så, tack för mig och hej då.